tidningarna rätt ofta nu att det kan bli kaos från och med nästa vecka. Och då vill jag säga att de som skriver så, de menar ju att kaoset uppstår om de rödgröna vinner. Och det beror ju på att ni har ingen gemensam politik, och flera av partierna förutom Socialdemokraterna har ju aldrig suttit i regeringen och aldrig tagit ansvar. Jag tycker svenska folket ska ställa sig några frågor nu. Hur mycket högre ränta är man beredd att betala för att chansa på det där kaoset? Hur mycket högre elpriser vill man betala när ni ska stänga igen kärnkraften? Och vem ska undervisa barnen i skolan efter klockan ett på eftermiddagen när lärarna går hem när de har infört 6 timmars arbetsdag? Jan Björklund, det kommer från mannen som vill införa euron i Sverige. Det är som att kliva på Titanic när man ser isberget vid horisonten. Alltså, ja. Du ska lära oss någonting om ekonomi. Ja, du, Jan Björklund, jag tror i alla fall inte att vi ska pröva ett kommunistiskt samhällssystem. Ja, men nu är det Stefan Löfven. Kom igen nu. Stefan Löfven. Jonas Sjöstedt. Men. Ja, så det känns lite 80-tal att höra Jan Björklund tala. Kärnkraften är framtiden samtidigt som ledande industrinationer överger den. Sen ska vi ha euron fungera toppen och gå med i NATO som om världen såg ut som förut. Det är dags att inse att det har hänt en del, Jan Björklund. Och inte minst har kommunismen är det bästa som har fallit. Ja, men det var ju ett jätterelevant argument. 80-talet igen här.